Friberg a jogar com falsetas. E deram uma entrada dura. Die hoekschop en in de verre hoek geknikt door Falsettas. Avslutet. Men som sagt, den offensiva fyran med Paulinho, Yasin, Jeremejeff och Irandus. Djurgården har hållit dem ifrån sig. Det var vi ju inne på innan matchen, Anders, just med tanke på den offensiv som Häcken har. Så har ju så här långt Djurgården imponerat stort. Fanzetas mot Jeremejeff, Jeremejeff, Jeremejeff. Titta på den bollen mot Adam Andersson. Han får inte med sig den. Jag tänker mig att Häcken var rätt nöjda med att få Malmö FF i en premiär. Tvärtom då, att Malmö inte var riktigt nöjda med att ta Häcken i en premiär. Nu är den matchen spelad, lika läge. Här är vi två. Och bollen går till Rex som skjuter en snedspark som studsar så där fram till Christiansen. Och då rensas bollen bort mot Jerry Meijer som kommer i löpning. Han har med sig Latte Nilsen som är snabb. Bra lyftning, väldigt bra. Det är den jämna tabellen så här långt nu. Falsetas in till Jeremejeff! Och 1-0 för BK Häcken! Andreas Sand vill ha den typen av anfall på fogen. Och vad vackert av Tankovic. Och här då, går de kunde straffområdet, ingen straff. Inga protester heller från Tankovic. Nej, assist. Den kom med 06 och 2012. Adam Andersson. Karlsson. Han startar den här kontringen. Vad är Kennedy? Där är Michael Omo. Ja, då tappar han bollen i känsligt läge om och det ska han naturligtvis skicka den. Inåtskruvad mot Falsetas, är det det? Ja, men där kom gymnastikuppvisningen. Två gånger om träffar boll. Häcken istället. Falsetas på väg fram, tittar upp och bollen förbi Kamara till Mohamed som får en jättechans. Passningen är genial och det är 2-0 för BK Häcken. Och titta på uppvisningen. Kontringsläge kanske. Omarsson. Falsetas. Det där tycker han om, Falsetas. Ja, det är en riktigt tuffing som inte... ...som fjärde domarens skylt alldeles strax kommer upp och det är tre minuter kvar. Tre minuter kvar. Falsetas sätter nu högsta farten här. Han gör det jättebra. Falsetas kan avsluta själv. Harald kommer ner och hämtar sen. Alexander Farnerud gick sönder och då fick han lite större plats och tog det väldigt bra. Löpningen är fin. In i straffområdet finns...